Hallå, hallå! Åh, Kattis, jag ser att du är förberedd för det andra adventsljuset idag. Det har jag. Jag tänkte tända det nu. Första. Och andra. Äntligen! Så. Och du, Paje, ja? Har du och Nalle förberett någon ny adventslåt idag? Det har vi. Och en överraskning? Absolut. Ja. Vad spännande. Kan vi inte gå nu direkt och öppna? Jo, men det gör vi. Häng på. Och dagens lucka! Så, så fin. Du, Paje, får jag öppna den idag också? Absolut. Gör du det. God jul! Hej Nalle och Patrik! Kom in, kom in! Du Patrik, du spelar ju slagverk i Malmö symfoniorkester. Det stämmer det. Och ni slagverkare, ni spelar ju inte bara ett instrument, utan ni spelar en massa olika slagverksinstrument. Eller hur? Det stämmer, vi har hur många instrument som helst i vårt slagverksrum. Till exempel jättestor bastrumma, cymbaler och även en violtrumma som jag har med mig här. Hur spelar man på den? Ja. Det ska ni få höra. Jag håller den aldrig. Wow, vad häftigt! På, hörde ni? Men, vet ni vad, det är så här att Nalle har faktiskt en sak som Nalle skulle vilja berätta för alla er där hemma. Sådana. Det ska jag berätta. Jo, Nalle vill gärna berätta att Nalle inte bara har sin egen julkonsert här på Malmö Live. Utan vi har ju också en julkonsert som heter Julstämning för familjen. En lite längre julkonsert. Just det. Men nu tänkte Nalle att vi skulle spela dagens låt. För det är därför du är här, Patrik. Så, häng med. Okej, hoppas att ni är med där hemma och sjunger och gör rörelser om oss nu. Så kör vi! Vi är små snögubbar, bofaleda. Snögubbar, snögubbar, bofaleda. Kattis? Kattis? Ja. Hej då!